Jag vet inte varför. Eller jo, jag vet varför. Hej förresten och välkomna till en helt ny video här på kanalen. Jag ska fixa mitt hår, jag ska hoppa in i duschen så jag kan fixa mitt hår för det ser ut som en farsa. Och jag har faktiskt beställt lite saker från Bershka. För några dagar sedan så gick jag alltså Locko för att handla kläder. Alltså jag handlade 5 par jeans, 2 tröjor, 1 t-shirt, 1 par skor och 1 väska. Och den här tröjan köpte jag därifrån. Det här paketet kom hem i onsdags och det här paketet fick jag nu och det är fredag idag. Och det, jag vet inte om det är Halloween idag eller inte, men det är i alla fall Halloween idag för oss då, om man säger. Ja, ingen aning. Men alltså jag är så stressad för jag ska in och duscha och sånt också, men jag måste bara visa lite vad jag har köpt här. Och det här är då alltså skorna och väskan som kom, och det där är resten så här jeans och grejer. Jag kan visa allt sen och göra en sån här liten try on haul. Alltså nej, men alltså, jag har testat alla jeans och alla jeans passar och det är billigt och bra, alltså wow. Jag ska fan bara köpa mina jeans härifrån. Titta, här är väskan. Ja men wow. Nej men titta. Och så lite, den är lite läderaktig. Och det tyckte jag om. Och den här kostar bara 199 spänn. Eller bara, men ja. Här har vi då skorna. Alltså det här är jag taggad på för att jag vet inte ens om de här kommer passa eller inte. Jag beställde i storlek 40. Hoppas att det går. Alltså jag blir så skeptisk med skor. Alltså jag har så svårt för skor. Och det har haft med jeans också. Därför beställde jag så många jeans. Okej, vänta. Okej. Okej, vi testar dem här först innan jag gör någonting med dem. Alltså om de här passar, då har jag gjort ett stort kap kan jag säga. Men vänta, jag måste bara se mig själv. In the mirror. Nej men alltså snälla. Hur ballar var inte de här? Jag gillar alltså. Nej men hörni, snälla. Ja men skönt, då passar den. Jag ska testa väskan också. Okej, vi ska se hur det här blir. Så man kan ju bara, jag menar så snälla. Det här, det passar. Uff. Kan ha så här bara. Nu måste jag verkligen hoppa in i duschen och göra mig i ordning. För jag är ju så seg. Alltså tro det eller ej, men jag är fan tidsoptimist. Alltså jag fattar inte varför. Och jag har fått det från Linnea Olofsson. Jag såg mina grannar gå med en tulpan, eller turban på huvudet. Och då kände jag fan, då ska jag då också testa. Men alltså fy fan. Fan kan man se ut så här, jag orkar inte. Nu väntar jag på Hanna som ska komma, men fan jag borde fixa mig. Och pappa ska ha gäster idag så han har fixat så här. Pappa kommer hem från Sälen, men mamma stannar kvar och hon fyller år idag. Och hon firar uppe i Sälen med sina väninnor. Jag ska försöka få upp det här kaoset. Men först måste jag fixa mig såklart. Alltså om jag gör någonting och någon pratar med mig, det går inte. Jag måste liksom stanna upp och liksom lyssna, för annars tar inte jag in det hon har sagt. Eller hon eller hon. Usch, jag ser som en tönt. Det bjuder jag på. På med hudkräm, för det är ju världens torraste period. Med ansiktet då, inte med årstiden. Den är ju fan den blötaste av de andra. Den är så jävla våt. Men jag ska fixa mig nu och sen så inväntar jag Hanna. Hon får fan komma in, för jag är fan inte klar. Ser jag klar ut eller? Nej, det gör jag inte. Satan, alltså tänk om inte det hade varit du, för jag ser inte. Vi ser fashion. Bienvenido, stick på mig. Jag såg så här, det stod där och bara. Kinesarna här, yay. Den här tröjan köpte jag liksom också. Wow. Hey. Ja, köp på dem där, det blir jättefint. Vad gör du? Hanna! Alltså respekt av mig att sitta på golvet istället för din säng. Fast du satt i min säng innan. Ja men nu sitter jag på golvet. Men så luckigtvis, hallå. Ja, men de var snygga. Pritata, jag vill höra det. Pritata, jättesnygga. Kolla nu bara. Vi ska vara hemma hos Hanna i Köping. Och äta god mat. Och spela spel. Jag, Valdina, Hanna och Lin. Okej, det här blir då outfit. Fan, jag skulle tända. Wow. De bara, åh, allt nytt på det eller? Nej, såklart inte. I'm done. Let's move on to Enköping. Ej, kolla vad dimmigt. Men kan du, det känns som ja, du men, ja, titta. Kolla, där kör vi. Alltså det är så dimmigt, vi kommer dö på vägen. Ja, Hannas Citroën är förstörd. Oh, men gud. Jag rullar upp i vår. Verkligen. Kolla i den också. Men gud, de har hängt upp någonting här också. Är det ett äppelskrutt? Säkert. Oh my god. Bilen hade inte använts på över en månad.
Visst luktar det så här? Titta, bananskruttet. Fy fan. Och jag sätter mig. Jag har nya byxor på mig. Ja, men det är rent. Där har jag suttit. Vems bil är det här? Det är mammas pojkväns gamla bil. Han har en ny bil. Det är därför. Den stod ju okörd. Orövkörd. Men här. Jag kan hämta min. Vad ska jag hämta då? Okay. Men, alltså gamla burkar. Nej. Hallå, ser jag ut som en lady? Nej. Men gud, man ser ingenting här kan jag säga. Men gud, det här är fan dark. Oj, jag blir typ rädd. Fan, vilken stor porch. Man ser ingenting. Oj. Wow. Jag bara känner av lukten. Oh, läskigt hus. Men sluta. Men om det spökar här eller? Nu har jag kommit till Hannas place. Hanna, är du nöjd? Kan du komma där? Mm. Känner du dig liksom, här bor jag? Ja, det känns bra. Och vi ska kanske beställa mat istället. Vi ska. Ja, vi ska. Nej, vi ska beställa, vi ska käka där tycker jag. Mm, vi ska käka ute. Men, vi ska inte äta så mycket godis egentligen. Ska vi bli mätta? En till. Ja. Ah! Mm, så nu väntar vi på Valdin och Leo. Och Leo slutar klockan 7. Då hämtar Valdin och Leo. Och så åker de hit. Vad sa Valdine? Jag är på okej. Mm, liten rundtår då. Hallen. Trappan. Och där uppe har sitt lilla rum, men det är så stökigt så det är liksom no property to get up there. Nej, vänta, vad är förlåt som går så här? So vad, hallå? TikTok? Vår taxi har kommit nu. Mamma! Hey! Alltså det här huset är fan ghost alltså. Det är läskigt. Vi kan flyga högt, vi kan lägga låg. Vi kan lära dig upp och så gå på mål. Dina blickar när du tittar på mig. Dina i ditt huvud när du tycker på mig. Nu väntar vi på. Vi ska bestämma vart vi ska äta. Hanna tycker det är för dyrt. 280 spänn plus. Leo är rik och tycker inte det är dyrt. Men jag bryr mig inte. Valdin är vegan. Jag är vågmäster. Men fan, jag vill ha drinkar. Ja, men det finns drinkar här. Gå, gå, gå in. Vi får se. Oj, nej, men det är bara fint folk. Vi går ut. Vi går ut igen. Oh my God. Men det var för fint folk. Jag ser ut som ghettoprinsessan här. Det var verkligen, det var verkligen. Oh, sir! Nej, för fint. Ja, vi gick liksom in typ halva dörren och sen bara, kommer någon gå mot oss? Vi bara väntar. Det är skitkallt, jag kommer bli sjuk. Nytt försök. Pinchos. Åh, lukta. Jag beställer bara alkohol, sangria. Vi måste ha en skål. Och ni har beställt läsk. Skål. Mm. Är det gott? Ja, vi bytte bord också. Hanna, ska bli gott? Leo? Jag beställer dirty fries. Och så beställde jag oxfilépasta, plankstek och en baconburger. Mm. Oj, han har dirty fries, den var skitgod. Tjena! Det är jättegärna! Jag sitter på fel sida bordet. Åh, skäms du gumman, skäms du? Nu har vi käkat klart. Nu har vi käkat klart. Nu har vi ätit klart. Det var jättegott. Vi är mätta och nöjda, eller vad säger ni? Ja. Ja, jättesmarrigt. Vi ska fortsätta, nu ska vi till Ica. Hej då! Vi ska köpa cola. För Leo nöjer sig inte med julmust. Nej. Som jag har. Vad bra, Hanna, det stängde 21. Du måste ha Ica Max. Nej! Du måste ha Ica Max. Du för fan. Max är fort som fan. Run. Era jävla idioter. Men någon
säga vart vi ska? Höger. Ja, det är kallt. Varför är vi kallt på? Fast lite kanske. Man kanske smakar. Oj, gud, jag tror det var helt ljus. Vad gör han? Ja, hej då. Jaha. Ja. Stopp med kvittan, nu kan du kitta. Men usch. Hanna, du får säga till mig så inget här. Ja. Men det här är bra, det här är bra. Det här så är bra. Kan man säga om man vill liksom nej. No. Stopp min fitta, du får inte titta. Stopp min kropp, det är min snopp. Så kan ni säga. Valdin är jätteobekväm. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi hem till Hanna, spela lite spel, käka lite godis som jag har käkat. Så jag har käkat. Käkat. Hej då, Hanna. Hej då. Puss. Hej då. Trevlig visit.